Vilket tycker du är vackrast? När solen kommer fram efter regnet eller första fotsteget i nyfallen snö? Så ni tycker ni är tuffingar, va? Förlåt, pratar ni med oss? Vad tror du? Vet väl inte jag, det finns ju folk överallt. Fräckar du dig mot mig, lillbrallan? Va? Vad betyder det? Hörrni, vilka är ni? Det är Carlton och Troy. De kommer från min gamla skola. Och vi har kommit för att se hur tuffa ni är egentligen. Lägg av, Carlton. Du vet inte vem du bråkar med. Vilken del av vi är inga tuffingar fattar du inte? Om ni är såna tuffingar... Vi sa precis att vi inte är det. Vad ska du göra åt det här, lillbrallan? Ingenting alls, kompis. Låter som du vill slåss, pellefjant. Okej, jag vet inte vilken film du lever i, men jag vill inte vara med. Just det! Gå härifrån innan det blir allvar. Vad tror du vi håller på med? Killar, det var inte så smart att provocera dem sådär. Det var ju du som hittade på dem. Ni borde vara försiktiga. Deras far är en väldigt mäktig man och de tycker inte om folk som säger emot dem. Ja, och vad tycker de om folk som gör absolut ingenting alls mot dem? Det är lite för sent nu. Hur många gånger måste jag säga det? Vi vill inte vara inblandade i den här grejen. Ni är knäppa killar. Nej, ingen dam, det är du som är tokig här. Gå över till andra sidan gatan när du är snäll. Håll dig nu på det här avståndet resten av våra liv. Så ska ni slåss mot dem, för jag kan ringa och bestämma tid och plats. Ja, jag orkar inte mer. Och dra ihop en folkmassa och kanske en sjukvårdare om någon skadar sig. Den här tjejen är helt knasig. Kortbyxor. Vad är det nu då? Jag är Chris. Jag är lärare på Richfordskolan och jag har hört att ni hamnat i bråk med ett par av mina elever igår. Ja, det gjorde vi. De kom från ingenstans och ville slåss med oss. Ja, jag vill bara säga att om det någonsin kommer att hända igen... Kommer ni att förlora! Och de kommer att vinna! Och ni kommer att vara wäh! Och de kommer att vara yes! Vad händer? Är de små grisbebisarna rädda? Ja, en fullvuxen man skriker på oss. Och om du fortsätter så ringer jag polisen. Precis vad jag väntar mig från ett par mesar som er. Vem är tuffingen nu? Du antar jag. Just det! Vi går ut bakvägen. Vet du vad det värsta är? Han är en lärare. Nej, det värsta är att snubben har två tröjor men inte har på sig någon av dem. Var tror du att de här killarna kommer ifrån? De ser skumma ut. Killar, se upp bakom er! Vad vill hon nu? Vi hör inte vad du säger! Abababab, stanna där! Du pratar högre! Se upp bakom er! Jaså, ni sa till vår tränare att ni är tuffare än oss. Ni är bra att fräcka era supermega stolpskott. Okej, grabben. För det första var det inte det som hände. Och för det andra, hur vet ni ens om det? Det var typ 2 minuter sen. Sara berättade. Vi kommer mosa er klockan 4 imorgon, töntskallar. Nej, det kommer inte hända. För vi vill inte ha mer att göra. Om ni inte dyker upp måste jag säga åt min pappa att riva er skola och bygga sin golfbana precis där er skola ligger. Lalala, jag lyssnar inte, bry mig inte. Snälla, försvinn. Va? De har försvann. Nej, det klättrar bara upp i det trädet.